Tack, och vi ska berätta om någonting helt annat. För om några veckor startar ett program i svensk tv som bland annat ska innehålla pornografi. Fräcka fredag heter programserien och programledaren är sexualupplysaren Malena Ivarsson. Programmakarna tycker att det finns behov av ett erotiskt magasin på samma sätt som vi har trafikmagasin, miljömagasin och annat. Och i det första programmet om drygt 3 veckor deltar bland andra den italienska parlamentsledamoten och porrstjärnan Cicciolina. Ni vet hon som brukar tappa klänningen så fort det finns en kamera i närheten. Sinnliga rockvideos får lusten att spira. Det tror Malena Ivarsson, känd sexterapeut från Sköna Söndag. Därför sitter hon med producent Sixten Svensson och granskar videolagret med höftrullande rockstjärnor och sköna damer. För nu börjar Fräcka fredag. Men när Sveriges Television spränger den erotiska vallen är inte alla med på noterna. Många anser att tv agerar kommersiellt utan att vara tvingad till det. Det här är spekulativt publikfrieri, säger man. Vi har resemagasin och vi har sjöfartsmagasin, höll jag på att säga. Kanske kommer trafikmagasin. Vi har alla möjliga olika saker som behandlar vår mänskliga tillvaro. Sport inte minst. Men vi har ingenting, inget egentligt forum som talar om våra relationer människor emellan. Hur vi har det tillsammans och vad, inte minst vad vi kan göra för att förbättra vårt samliv. För det är ändå så att det här området, den här sexualdriften och hur vi har det tillsammans är så oerhört viktigt. Och det är någonting som engagerar varenda en av oss. Och därför tycker jag att TV har ett ansvar att också visa den sidan. Det började med Tantsnusk, amerikanska bestsellers om maktlystna kvinnor med aptit på män. Och kvällstidningen hakade på. Och upptäckte att halvnakna kvinnor och män på söndagsbilagan ökade upplagan avsevärt. Modet blev kroppsnära, en ny erotisk våg som skilde sig avsevärt från tidigare sexvågar. Väldigt många kvinnor blev besvikna på 60-talets sexuella frigörelse. Det var ju en frigörelse som kom i och med p-piller och med feminismens frammarsch och i och med att våra arbetsvillkor förändrades. Så tror jag att många kvinnor hade satt sina förhoppningar till att det här skulle bli mycket bättre än vad det egentligen blev. Och den rörelsen drevs ju också mycket fram av kvinnor. Men vad blev det av det? Ja, många säger, vart tog godnattkyssen vägen? Det var en genital sexualitet, på männens villkor, mycket av det här utbytbara som vi fick. Istället för den kvinnliga sexualiteten, att vi vill ha en helhet och att vi vill ha sex när vi står och torkar disken. Hur långt kommer ni våga gå i Fräcka fredag? Vi kan väl säga så här att snuskamrarna, de har inget att hämta i vårt program. De får fortsätta smyga in bakvägen till videobutiken och hyra sina filmer.